vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den blev kvar i en dröm på Montmartre hos en fattig Paris-student. Den skulle ha lyst över länderna och tvingat en vår på knä. Och en värld skulle tryckt till sitt hjärta en bild av en ny musik. Han skulle ha vandrat vid kajerna med en blek liten blåögdesel och diktat violer och kyssar. Nu en natt i april han skulle ha vandrat vid kajerna med en blek liten blåögdesel och diktat violer och kyssar. Nu en natt i april